Mänsklig värme, ja. Så heter Markus Krunegårds nya skiva. Välkommen hit. Tack. Hej, god morgon. God morgon. God morgon, god morgon. När man, du brukar nästan ofta prata om hur viktigt det är att inte upprepa sig, har jag läst i olika intervjuer. Vad har du gjort på den här skivan då, som du aldrig gjort förut? Ja, alltså det är väl inte så medvetet egentligen. Det är mer en känsla att jag har svårt att... Eller jag har nog mer konstaterat att jag inte upprepar mig. Sen kanske det låter likadant, men jag har väldigt svårt att slutföra något ifall jag känner att jag har varit där och trampat redan. Så det... Är du otåligt lagd, skulle du säga? Ja, det skulle jag säga. Mm. Den här låten vi hörde nu då, Korallreven och Vintergatan heter den. Ganska storslagen sak, nästan som tillståndet i nationen på något vis. Är det en för pompös tolkning av den låten, eller? Nej, men det kan väl vara min okunniga tolkning av tillståndet i min lilla vinkel, liksom. Ja, men så är det väl. Och sen råkade det bli 7 minuter. Det var bland det första jag skrev till skivan, så det var rätt skönt, för då har man ju bara 23 minuter till som man behöver skriva. Det kändes tryggt när jag kom på den. Men man får ju en känsla av att du har funderat över en hel del över det här med mänsklig värme i vår hårda tid. Vad var det? Du antyder lite grann här att det handlar om det lilla livet. Hur såg ditt liv ut när du började skriva på det här? Ja, jag vet inte om det är hårdare nu än någon annan gång, men det här råkar vara min tid, så då är det det jag skriver om. Jag var ju iväg och reste några månader. Och det är väl en klyscha att man, när man får lite distans, kan se tydligt på saker. Men så var det för mig. Man kunde se liksom, ja, men hur ringa ens egna små problem eller oro för att imorgon kommer massa recensioner och hur jobbigt det skulle vara. Ja, men allting... Kan du behålla den där känslan nu till exempel? Nej, när recensionerna ska komma? Nej, men det går ju inte såklart. Det försvinner när man kommer hem. Men och då så råkade det ramla på massa text och en titel till en skiva. Och... Det är rätt bra titel. Ja, jag gillar den också. Man får liksom vara snabb och öppen när man kommer på något som man tycker... Man känner sig där, men det här måste ju vara någon titel med Ulf Lundell eller något. Och så är det inte det. Så, ja, men då är det bara skynda sig och ta den. Är det mycket intuition när du jobbar? Att du får en känsla sådär som du ska fånga? Ja, det är därför man ofta låter så obegåvad när man pratar om det. Det är ju väldigt mycket bara känsla liksom. Eller försöker... Jag tycker det blir bäst när man liksom... När det kommer något omedvetet liksom. Men hur är den här processen då? Nu tvingas du liksom att sätta ord på det du har åstadkommit. Hur känns det? Ja, men det är ju den närmsta terapi jag kommer. Jag har aldrig hittills gått funkar i. Funkar det? Ja, men man sätter ju som sagt ord på saker man bara har tänkt på. Det går bättre nu än i början, kan jag säga. Alltså, hur var det i början då? Nej, men första intervjun, och då är det mycket och nu är jag väldigt vältalig. Det finns ju, om man läser texterna på det här albumet, finns det en del ganska privata saker. Du har en del tankar om din dotter till exempel, som föddes förra året. Hur kom det sig att du ville skriva om sånt? Jag ville. Så här i efterhand så vet jag inte om det var smart, för det får jag prata väldigt mycket om, och det är inte jättebekvämt. Men jag vet inte, jag har svårt att skriva om sånt som jag själv inte berörs av. Då blir det väl ganska personligt, och sen... Så rättfärdiga väl jag därför mig själv med att någonstans det personliga möts det allmängiltiga. Och ifall någon annan berörs så känns det mer okej för mig att sitta och vara egocentrisk en skiva till. Men det är ju en jättegrej att bli pappa, särskilt första gången. Visst. Ja. Alltså, hur skulle du beskriva den här perioden i ditt liv? Ja, det är så nyligen, det är svårt att säga. Men jag kanske inte skulle rekommendera någon att spela in sin viktiga skiva eller något samtidigt. Men, har du känsla att du missar liksom grejer, eller varför säger du så? Nej, jag vet inte. Jag kan inte jämföra med något annat riktigt. Men, Det finns ju fullständigt hjärtskärande textrader på den här skivan. Det finns en låt som heter Hemma börjar nästa dag. Min dotter känner knappt igen mig när jag kommer hem med flygplatspresenter. Ja, vad är historien bakom den textraden? Ja, alltså det är ju en enda stor lögn hela texten. För när jag skrev den hade jag aldrig varit på USA-turné. Men den handlar väl just om det. Eller någon slags... Men en rädsla måste du ju spegla. Ja, men det kan du vara. Precis. Men nu ska du ju på USA-turné faktiskt. Ganska snart med ett helt annat band. We Are Serenades heter det. Precis. Hur funkar det att släppa en skiva och samtidigt sticka iväg med ett annat band? Ja, men det visar sig, men jag tror det kommer gå bra. Vi skulle släppt en skiva för ganska länge sedan, så nu råkar de komma samtidigt. Men jag vet inte, jag tänker personligen då med soloskivan som bär mitt namn, så
det är så mycket text och så vidare, så tänker jag att det är skönt för de som bryr sig att få lite tid på sig. Så tänkte jag, ja men turnera i april är dåligt och turnera i maj tänkte jag, men då är alla ute och grillar så det är inte heller bra. Så det blir det turnésommar och sen höst istället, så då kan vi passa på att vara i USA med Serenades i maj istället. Det blir ju mycket så när man, att man det blir mycket att man tänker på texterna, åtminstone jag det i alla fall, när man lyssnar på dina låtar. Det finns till exempel ganska ohämmad Norrköpings nostalgi på den här skivan, den plats ja. Där du kommer ifrån. Vad är Norrköping för en plats för dig nu för tiden? Du har ju inte bott där på ett tag. Nej, ja, det verkar ju vara en plats som jag har ett enormt behov att skriva om, för jag tycker att det kommer hela tiden. Men ja, vad är det? Det är ju ett ställe där jag liksom har tillbringat mina 20 första år. Så det är klart att det är liksom... Vad har du för känslor för stället då? Ja, nu är det ju snart fotbollspremiär, så nu... Det är starka känslor. Ja, nu är det starka känslor, precis. Nej, men det är ju som med mindre städer, eller för mig i alla fall, när jag flyttade ifrån. Det blir roligare att komma tillbaks än att bo där just då. Nu kanske skulle vara great, jag vet inte. Men det är en fin stad. Mm. Det var där du slog igenom. Ja, det vet jag. Eller inte. Du bodde där när du slog igenom? Nej, det gjorde jag inte. Nej, jag nu slog igenom. Men nej, det gjorde jag inte. Mm. Men du, det verkar ju ha ett ganska ambivalent förhållande till Stockholm när man tittar lite på skivorna. Det är mycket om att det är en ängslig plats, en plats fylld av ångest. Då. Vad har du för känslor för den här stan där du bor just nu? Jo, men jag kan väl vara ängslig och ha ångest själv. Och jag har bott här i 10 år, så jag har väl alla möjliga känslor. Men utan att liksom säga att jag har rätt. Så, ja, men Stockholm ligger ändå ganska långt ifrån ringarna på vattnet i Sverige, London och Paris och vad det är. Men har liksom känns som ett behov av att ha koll och liksom vara trendig mycket mer än inte vet jag, Malmö eller Helsingfors där folk har gett upp för att det känns meningslöst att försöka på något vis. Men det är ju både och. Det är ju härligt att folk är ambitiösa. Sen kanske det inte föds så himla mycket bra konst ur att vara ängslig till exempel. Men du, om vi tittar på konsten, alltså, nu ger du 2 skivor på en gång, men om vi går tillbaks till ursprunget, ska vi lyssna lite på Vampyr, en liten bit ur Vampyr? Ja, gör det. Jag hör med husen och tog bussen in till stan. Det kan trampa på, det hör ni. Hela världen är så underbar. Och bussen in till stan. Hela världen är så underbar. Såg att det lyste, hörde musik just där. Och då tog jag det som en invit. Men din blick var mörk och märklig där det stod på en trasiga mattan bredvid okända stor. Ja, hur minns du den här tiden? Det var ju ditt genombrott som soloartist, den här låten just. Ja, men när man ser videon så tänker jag, men den är osminkad och den är ganska ärlig. Fin. Ja, såg väl ja, ganska jag gillar den. Ja, men den byggde vi på idén att man är aldrig så snygg som när man tittar sig i spegeln på krogen efter 2 öl. Då tycker man att man är jävligt grym. Och sen gick det väl kanske några öl till när vi filmade. Jag har en teori om din musik här. Alltså, när jag ska gnola på den här hiten, då blir hela tiden det här, hela världen är så underbar. Det blir nästan alltid versen som jag kommer att tänka på när jag tänker på dina låtar. Nästan aldrig refrängerna. Nej. Är det så att du, vad ägnar du mest omsorg? Är det verserna eller är det refrängerna? Ja, det kanske är refrängerna därför att jag är mindre intresserad av dem. Så då måste jag anstränga mig mer. Jag tycker ofta... Precis som du, att verser är mer intressanta. Eller jag vet inte, det blir mindre forcerat och tvunget. Refränger är liksom... Det finns ju något som heter refränghets av en anledning. Känner du en sådan, eller? Nej, egentligen inte. För mig, den här skivan som kommer nu, det är mycket refränger. Liksom. Ja, det är mer refränger faktiskt än tidigare, måste ja, man säga. Jag gillar refränger också, absolut. Men oftast så uppkommer refränger för att det är tråkigt med bara vers. Så då måste man ha ett avbrott. Men hur funkar det live då? Alltså, för då ska publiken ha någonting att sjunga med i ofta. Ja, det är ingen medveten tanke, men det får de gärna göra. Ja, men funkar det inte så på, när du verkligen är ute? Jo, det brukar du kunna göra. Ja. Vad har du för publik? Jag vet inte, jag vågar sällan få ögonkontakt med dem. Då tappar jag koncentrationen. Men det är väldigt blandat. Så du går ifrån scenen och så har du ingen aning om jo, vem som mötte dig där? Menar du verkligen det? Jo, men det har jag väl. Absolut. Men mer än liksom
känsla än att jag känner igen liksom särskilda ansikten. Ja, vissa känner man igen som alltid är där, men det är nu, blandat liksom. Nu när du ska till USA till exempel, vad tror du att det kommer för publik då? Nej, då tror jag inte det kommer någon publik. Vi har ju ingen aning. Alltså, du är väl förberedd för det. Ja, nej, men alltså vi, det är ju det första vi gör där borta. Det är liksom, det är bara för att man har kontrakt där och så ska man inte... Ja, men alltså, vem vet. Det är en rolig grej. 98% kul och 2% jobb. Ja, härligt. Mm. Det är en bra inställning. Tack ska du ha, Marcus Krunegård. Hoppas det går bra i USA nu. Vi ska avsluta med att lyssna på ytterligare en låt från senaste skivan som heter Everybody Hurts. Marcus Krunegård alltså. Vi ska strax få en nysändning från Rapport. Mm, och sen ska vi tala vidare om stämningarna i USA efter mordet på 17-åringen. Men nu är Rapportdags, klockan är 7.